Ja, hallå allihopa, det här är Vilma. Och idag jag är på hotell i Schweiz. Och jag väntar på att checka ut. Och jag tror att jag är lite sen. Men så det är jätteskönt att jag inte har på, att jag inte, så här, för jag har inte på något smink eller någonting. Och allting är så himla konstigt i det här landet. Allting bara... Ja, så alltså, det är bara så annorlunda. Det är så här, jag äter inte McDonald's, men jag måste testa McDonald's här. Bara blogga om det sen. Så jag bloggar ihjäl dem. Så annars är idag så har jag... packa lite. Inte bara packat, jag har också tryckt lite lite så här vitamin juice som jag gjorde själv, för att jag litar inte på dem i det här landet. Man vet ju inte vad de stoppar i deras juicer. I Sverige så vet vi i alla fall. Hur som helst. Jag bara kände att idag så är det så här att jag måste bara att jag och min bästa kompis Caroline då, vi tänkte ju att vi ska göra någonting trevligt då. Eller jag tänkte att vi ska göra någonting trevligt. Att vi skulle kanske gå på café och bara sitta där och bara inte döma, utan poängtera saker hos folk. Och så hur mycket skillnader det verkligen är mellan svenskar och andra europeiska länder. Jag känner att jag har funnit mig själv på det sättet nu när jag har rest så mycket. Jag har varit i både Tyskland och Schweiz nu. Så jag känner mig redo, berest och redo. Like cosmopolitan, you know. Sådär som man säger. Men ja, det är någonting med de här människorna. Kanske det är bergen. Det är väldigt högt upp. Tunn luft blir det väl. Tunn luft, ja. Kanske det blir tunn luft, tunn hjärna. Nej, jag menar illa. Men fortfarande är jag väldigt försiktig. Så dagens topic, eller dagens point med denna vlogg är ju att jag har inte fixat min ordning. Och du vet inte, jag vet inte, ingen vet hur den här vakten, eller inte vakten, utan personalen som kommer upp här snart, hur de ser ut. Om det är modellscout kanske, slash sån här bellboy. Det vet ju inte vi. Nej. Och Carolina har blivit galen, alltså hon är i duschen och bara skrubbar av sig så här, för hon känner sig så smutsig för av någon anledning. Hon var borta i natt. Ja, i alla fall. Så. Om en timme kommer jag vlogga om allting jag har gjort nästa timme. Som druckit mera naturjuicer och sånt där gott. Och vilket av dem, vilka ingredienser. Stay tuned! Vilma, love you!